got a very diverse fan base, 60% female demographics and 40% male. William White! You're a Celtic Park son! Walk away now! Den som förlorar ska få käka haggis, tänkte jag. Komage. Jag heter Johan Garpenlöv. Jag har vunnit VM-guld i hockey och spelat 10 säsonger i NHL. Tillsammans med Jakob Nyström, som är en av Sveriges bästa hockeyanalytiker, ska jag kartlägga hockey-Europa inför årets upplaga av CHL. Hockeyns motsvarighet till Champions League. Välkomna till säsong 2 av Garpens Europa. Skottland är kanske inte mest känd för sin ishockey. Här är det ju snarare fotbollen som dominerar. Braehead Clans historia den är minst sagt kortfattad med tanke på att klubben bara bildades för 5 år sedan. Deras hemmaarena den är belägen vid River Clyde och används förutom till hockeymatcher även till wrestlingmatcher. Och nu tänker ni, brottning? Så, nej, wrestling. Wrestling som i WWE. Garpen, Glasgow och alla ställen. Kolla hockey. Ja, hockey är inte det första man tänker på när man kommer till fotbollsland. Nej, men det är intressant ändå med Braehead Clan för att de har ju... Alltså det är en väldigt, väldigt ung klubb. De har ju funnits bara sedan 2010 så att det... Och det mest intressanta med det här, vet du vad det är? Nej. Det är att det är en kvinnlig general manager, Kirsty Longmuir, som har liksom startat upp klubben och gjort ett fantastiskt jobb. Men det är för att det är lite kul för att det finns ju liksom ingen svensk motsvarighet till den här klubben nu. Jag känner inte till en annan kvinnlig general manager i hockeyns värld. Nej, inte jag heller. You took over from Kirsty Longmuir. What did she mean for the club? Kirsty came on board in the early days. She's helped set up the club from its birth. She helped establish the team here, work the crowds up, marketed very well. So she was here for the early years, the first 3 years. So she's done a fantastic job, you know, built the stepping stones for everybody else, and we've moved on from there from what she's left us. When I came in the club, we were getting crowds of about 2,500, 2,200, 2,500. And the aim was to get 3,000 within a year, which I was sceptical about. We've done it. We're now getting 3,500 a game on a regular basis, selling the rink out every week. Our fans are very diverse. It's totally different to Europe here. We've got a very diverse fan base it's all family orientated here, the game. To give you an example, we've got 60% female demographics and 40% male, so that's very different to what Europe is. De konkurrerar ju med både Celtic och Rangers. Ja, och de har 3 intilliggande lag i brittiska ligan. Liksom. Och ändå säljer de ut matcherna. Makalöst sen då. Vi befinner oss mitt i Henkeland och här i Glasgow går fotbollen mer eller mindre att likna vid religion med katolska Celtic och protestantiska Rangers. Do you know anything about Braehead Clans? No. Nothing at all? That's ice hockey, is it? No? Yeah, it is. Oh, I don't know nothing about ice hockey. Celtic, mate. So, Soccer is a working class sport. okay. Ice hockey is middle class. Right. What's that score for there? William White. You're a Celtic Park son. Walk away now. Wrong set of time for hockey. It's not Rangers. Braehead Clan. Många pratar om traditionen, många pratar om det här med arbetarklassens sport och så vidare. Så att hockeyn har en hel del att jobba på, även om du gör det väldigt bra. Ja. Alltså det är intressant att titta på hur de har byggt upp själva föreningen och klubben. För vad jag vet då så har de ingen juniorverksamhet överhuvudtaget. Vilket om man ur ett svenskt perspektiv är lite konstigt. In a country like this where it's such a minority sport, it's really tough to get kids playing because it's such an expensive thing to get equipment, to get ice time, to get good coaching. Hopefully that's something we can sort out in the future. Do you think it should be a better system if you had it, or do you think it's a good system as it is right now? I mean, it's just unfortunate that Braehead doesn't have one, but I know there is clubs around 20-30 minutes away who have good junior setups, and hopefully we could sort something out with farm teams with those sort of things.
Jag själv gick ju via den egna klubben upp, via pojklag, juniorlag upp i A-lag. Jag vet inte, gick du upp i A-lagen någon gång? Jag spelar på hög nivå alltså. Ja, men då har du känslan. Ja. Det blir en speciell känsla när man går igenom sitt eget system. Man får lite hjärta för klubben. Nu gick ju inte jag för alltså, nu bytte jag i klubb och så kom in. Jag gick tillbaka till min moderklubb i Jonstorp och sen kom jag upp i A-laget där. Okej. Och så spelade jag division 1-hockey där då. Fanns det något hjärta då? Bara hjärta. För det är det man kanske saknar när man håller på. Alltså man köper in spelare, men här verkar de ändå ha fått ihop det. Man ser ju fansen verkar uppskatta det de håller på med. Alltså det har blivit en succé både liksom på is och utanför is. Så att någonting bra gör de ju. How would you describe your fans? Very loyal and very noisy. Very loud, noisy. Very passionate and noisy. Does it matter if you win or lose? No, as long as you enjoy yourselves. We've been fans now since inception in 2010, and before that I was a football fan. I never really played or watched ice hockey. So for me, competing well, making sure we do a shift in for 60 minutes and just enjoying the atmosphere. What's important for you when you go to the games? To be comfy, enjoy and meet the other team supporters. Jag tänker att i och med att du inte har samma kultur som du har i Sverige där hockey ibland kan bli lite på liv och död. Ungefär som fotbollen är här också. Så blir det ju snarare så att det blir en lätt grej att komma och titta på hockeyn. Att det blir inte på liv och död utan det blir en kul grej. Alltså du kan ha kul, dricka någon öl med dina kompisar. Men du, senast så vann ju du bettet. Ja just det gjorde. Har du glömt? Nej, jag har inte glömt det. Jag har inte glömt det. Och jag tänker att det ska aldrig ske igen. Okay. Så att därför så tänkte jag att vi ska betta igen. Och den här gången så ska vi up the stakes lite till. Så att den som förlorar ska få käka haggis, tänkte jag. Komage? Ja. Då börjar jag betta. Gör du det? 8-1 till Växjö, måste jag tillägga då. Och de gör mål efter 4 minuter Växjö. Okej. Då säger jag 12-2 till Växjö. Och Växjö gör mål efter 5 minuter. Ja, spännande. Du förberedde på Komage. I laget finns det 5 NHL-draftade spelare och 2 av dem, Stefan Meyer och Matt Keith, bildade förra året ett av brittiska ligans absolut bästa radarpar när de tillsammans stod för 144 poäng på 118 matcher. På blålinjen hoppas man att nykomlingen och svenskbekantningen Rick Jackman ska bidra med en hel del trygghet och rutin med sina 231 NHL-matcher i bagaget. Åskarantalet har fullkomligt exploderat sedan 2010. Från att ha haft ett snitt på drygt 1300 har man nu tredubblat den siffran och idag fyller man arenas 3600 sittplatser i stort sett varenda match. So what's the biggest difference between the fans here in Scotland and the fans back in Sweden? Obviously it was a little surprise being in Britain and seeing the passion for the game, because obviously it's not the top sport in the country, but they were loud, they were a lot of fun to play in front of. I saw you did this thumb up towards the fans before the game. What was that all about? I had some family, some aunts and uncles and relatives in the stand that I found somehow through all the cheering. So I was just letting them know I saw them and appreciated that they were here tonight. But you're from Canada. You're not from here. No, yeah. I was born in Canada, but my parents and the rest of my family are still here. So. Det var inte riktigt vad vi hade förväntat oss. Nej, verkligen inte. Alltså, jag måste säga att Braehead stod betydligt bättre än vad jag hade förväntat mig. Ja, han gjorde en bra match faktiskt. Det verkar som att han har kommit in i sitt spel på ett bättre sätt i den här matchen. Man gör ju det, man kommer in allt eftersom man spelar matcher. Liksom. Men jag måste ju säga att fansen var ju helt fantastiska.
Ja, men det är ju alla de här ställena vi åker ut till på de här lite mindre orterna eller de här lite sämre länderna. Ja. Fansen är grymma. Vilka passion de visar. Ja, nej, men det är fantastiskt alltså. Men du, bettet. Det är dags att leta upp en restaurang, va? Som serverar haggis. Ja. Ett bett. 2 matcher i rad nu. Kommer du någonsin vinna en match? Nej. Eller ett bett? Tydligen inte. Fan, helt otroligt, det håller jag. Jakob, nu har du förlorat bettet igen. Och så får du haggis på tallriken. Ja, det är väl... jag är lite nervös. Haggis, vad var det? Komage. Den måste smaka grymt gott. Det var inte helt dumt faktiskt. Nu ljuger du. Nej, det gör jag inte. Det här är... Nu ljuger du bara för att du har förlorat bettet och ska låtsas som Nej, att det här inte var någon bestraffning. Det här är ett bett som jag glatt förlorar faktiskt. För det här var... Det var väldigt, väldigt gott. Väldigt gott. Vad kännetecknar en tjeckisk spelare, tycker du? Lite tejp på bladet, tonat visir och bra skridskoåkare. Hockey är fortfarande den största sporten här i Tjeckien. We have a lot of players that were born here. Dominik Hasek for sure, Milan Hajduk. Older players like Martinez, Novak, Szczęsny. Dela ut pepparkakor. Vågar jag dela ut pepparkakor?